Hej! Quiplash är tillbaka. Spelet där vi levererar svar på en fråga som ställs. Svaren ställs mot varandra och alla får rösta på det de tycker är bäst. Upplagt för härliga dissar och grova skämt som är på gränsen. Sluta titta nu direkt om du tänkte böla bland kommentarerna. Med oss på tråden idag, förutom Tim och Danny, är Habbasut. Habba har ju nyss bryggt en egen öl, Habba Ale, tillsammans med Jakob och gänget från Vistata Brewery. Eller som Matgeek sa, en apa by Vistata Brewery. Alfa står med, Fiskeflyg och slutligen Carl Krok, egenföretagaren eller entreprenören som vi kallar honom. Jo, förresten, vi har ju en webbshop också. Spara gärna in den. Slash.gg heter den. Njut nu. Hej! Start game. Det är nog Tim som är vippen. Ja, det är det. Ja. Nu så ska vi fanta mig spela Quiplash 2. Har vi spelat 2:an tidigare? Nej, det är ett nytt spel på kanalen. Ja, helt nytt spel. Kolla hela ligan som är inne också. Quiplash! Jävlar. You know you're staying at a dirty hotel when they offer free continental blank. Okay, use your device to pick a favorite. Vad står där? Jacko Jacko Nelly. Jacko Jacko Neil. What the fuck? Ja. Ah. Oj. Oj. Continental knocking på dig. Ja, det är inte. Alltså, ni som vet, ni vet. Ja, ja, visst. The hardest part about having five secret families. Fan, det var ju rätt enkel egentligen. Jag hade så svårt att skriva någonting på den. Jag bara blev ägt, mannen. Jag satt så länge och tänkte på den och bara, fan, det här är inte roligt, men det var det ju. Okay. What? Va? Smak? Vadå smak? Ja. Jag sa det, det tar tre frågor. Funkar så bra som en smakbrytare. Perfekt. Det är bara Habba som försvarar honom. Ja. Försvarar den jävla drinken. Ja, men det är ju fel stavat. Det stavas ju faktiskt entreprenör. Exakt. Ja, kaffe. Jag tyckte att jag var dem med särskilt. Jag hann inte svara. Nej, visst du gjorde så, du ville inte svara. Bara jävla frut, jävla. Det, vad roligt det är om det är Carl och Skruf. Det är självgoda. Jag tror man tar livet av som man har det tillräckligt länge, alltså. Herregud. Det är klart ni röstar på ert eget också. Man borde ju bli headhunter inom ölbryggning. Ja, det är samma. Det är nästan samma. De är tillsammans. Den här är slemmig, den här är för stor. Klart han skrev den. Too close to home. Detta är istället för Herbas studion. Fisken var inte så farligt alltså. Jo, vi spelar ju detta på Danlan. För detta är samma spel som det jävla framme slaktaren finns. Ja, okej. Kan vi rita? Ja. Oh, jävla dubbelpoäng. Mm. Jag ser detta som en bonus XP weekend på Battlefield 3. Jag är inte i flär, men jag tänkte mer att jag hade dropp eller något.
spela Dota. Forsk, varför får jag rösta på denne? Fiske säger den till vänster, hör man direkt. Karl säger den till höger. Fan, det här inte kom upp. Jag har en knapp röstad här. Ja då, Pogga! Ja, det är dubbelboäng. Det är fan Karl som skrev det. Men för fan, jag får inte rösta. Du måste uppdatera ditt internet. Ah, du måste ha bättre internet! Har du iOS 5? Nej, vad fan jag har. Jävlar, Tim har mycket poäng nu. Ja, jag har tagit två stycken nu, sådana dubbelpoäng. Abtini eller Danny Cocktini? Danny Cocktini-tini! Cocktini-tini! Abtini, den var ändå god alltså. Abtini! Abtini! Smakbrytare! The worst cocktail, ja, smakbrytaren! Så jävla äckligt! Ja, du sa du inte det! Du tyckte den var god ju! Ja! Alltså, det gifter sig rätt så bra. Ja. Absolut. En efterkväll och har druckit öl hela kvällen så är det ju en rätt så bra smak då. Ja, visst. Ja, den du blandar och sen kom här och häller ner halva glaset med det jävla pisset. Har vi kommentar från Carl på detta? Yes, min var roligare än Jakobs. Ska jag så börja stava som en dyslektiker? Ja, du börjar stava som det låter. Vill du gifta? Snälla! Nej, den högra tycker jag inte är okej. Nej. Jag blev förbannad. Du befattar. Fattar ni hur rika vi är? Ah, vill du gifta snälla? Why are sloths so slow? No. Två skånska svar. Har vi alla handelsgrupp i våra röster? Ja, vi är fan alltid på samma. Det har varit ganska jämnt också fördelat, typ så 3-2 och hit och dit. Mm. Lätt! Det är inte ens svårt. Jag vet inte fan här vad fisken gjort det bra. Nej, jag tycker inte om att gå på försvarslösa killar, alltså. Va? Är det en fisk där? Ja, eller hur? Han har det starkaste försvaret hela Trelleborg. Han är fan livvakt. Han är fan livvakt. Ooh. Ooh, där kommer han i kapp. Ronde 3. Inte alls mycket i denna ronde. One final chance to catch up and everyone gets ketchup. Ketchup. What? Okej, man ska fylla i vad Mr. Man där till höger säger. In this round you've got three favorite quips, gold, silver. Lugga på gucken min. Ja. All right, let's see who earned those medals. Bronze. Silver and gold. Those medals for points. Ofta ni svarar den som Danny citerar själv, det är det vidaste jag sett. Hej! Oh, jävlar vad poäng! Ja, Tim vinner nu. Han går om alltså, han går om! Jag klättrar som fan alltså, från sist upp till... Tvåa. Ja. Oh! Yeah. Oh, poäng! Jävlar, han vinner det! Jag får lite whisky innan vi fortsätter fanta. Jag tar en whiskykoffe. Vad fan. Fan, de här var inte roliga.
Ja, vad fan ska man skriva? Bebruk! Bebruk! Där har man bebruk! 10, 9, 8, 7. Omstart. Rage quit. Ja. Carl är den till höger. Ja, lätt. Han är så jävla kukfixerad alltså. Alltså Carl är du ens Ja, eller hur? Nej, det är tyst. Kuka Carl. Är det så kul med kuka? Precis när Danny sa det så bara swappar han för över där bara, ah nej. Kuk Carl Krok kan det heta. Elefant. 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 Så jävla ägde Tim. Ja men fan vad tråkigt. Jävla skit. Ja det var ju grym. Såg du den? Det är en kuk eller? Carl. Nej, den höga är så jävla intern ju. Vi har shoutout Danny, shoutout till Äte. Haft semester, chillat, varit i Danmark, börjat jobba. Här med Moses! Jag trodde först det skulle vara någon som bara skrev bög. Får man säga det högt ens? Nej. Oh! Ja, det var bra försök. Ja, ja, men det är jävligt internt alltså. Yeah. Va? JG. Man gnällde folk om det var ju bra och ni fick ju bra jävla frågor ju. Påståenden. Det är samma sak. Alltså... Entreprenörskap! Ja, det är fantastiskt alltså. Kingen där ja. Det har jag gjort. 100% att det är Danny på det vänstra. 100%. Är det shoutout i Matgeeks livestream där på uttalet? Ja. Nej. Visita Brewery. Visita Brewery. Ja, Carl röstar inte. Fan. Nej, men där är ju ingen timer. Oh. Det är där ju. Nej. Det ser inte bra ut för mig. Nej, jag tänkte väl. Nej. Jo, Alfa, jävlar. Du får halsa den whisky, kaffe. Straff. Ja, helvete. 4. Fan. Jävla. Man får ju totalt jävla hjärnsläpp. Musiken är lagom hets ju. Ja. Visit, kaffe. Alltså det är så himla tydligt att det är Danny som skriver dem. Så alltså, det finns inget tydligt när det är Danny som skriver en quip. Visitkort. Det här är fint. Ah, det var det sjuka att Thomas som var tvänad med en visita. Nej! Jag råkar trycka på ett svar. Jag vet inte att jag röstar på. Va? Alltså, va fan? Ja, det var inget genialiskt tycker jag. Alltså. Nej, men det var konstigt att skrika. Ja. Jag råkar bara rösta för att jag kan trycka mitt på skärmen. Jag tror jag sympatirösta på den. It's voting time. Alltså. Här ser man också. Samvetet har röstat. You know it's love when you don't even
asks you to blank. Båda två är skitbra. Ja. Åh, herregud. Så jävla off. Du hade ju samma, varför ljög du? Ja, men jag trodde du satt fast på en annan. Åh, oh, det här ser mörkt ut. Ja, det här ser inte bra ut. Aj, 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 aj. Kläffa i kvåplaceringar alltså. Ja, whiskas. Paula. Whiskas? Man sitter alltid och kattar. Är det den blöta sorten eller torrfoder? Nej, blöt. Han har blöt upp den själv. Fem. Fyra. Tre. Käften där. Jalla, let's go. Nej, nej, nej. Jag undrar många som skrev något med fiske. Fan, det är trångt. Fan, det är trångt. Den nere till vänster, what the fuck, fittdynamit tutta. Fisken till vänster. Bring out the silver. And finally gold. Let's see what the metals to points exchange rate is these days. Skboosh! Ah, det var bra den, skrufs. Jag fick bara för bara silver. Nej, kommer inte långt med i dagens samhälle. Nej, jag kommer fan upp lite. Ja, du. Oh, jag klättrar in. Oh. Topp 4. Inget problem, inget problem. Danny, du har mycket på den här treågen. Vilken var din skruf? Fiske duger tyvärr. Droppa en like, prenumerera på kanalen. Besök Habasut och Visita Brewery. Det finns länkar i beskrivningen. Gillar du inte att slå igång klockan? Ja, exakt. Yes. Vi kör inte in nu. Samma slå fiske på klockan.